Jag tycker att Quicksand är ett väldigt bra redskap att ha. Väldigt lätt att använda. Den är absolut något jag vill ha med mig när jag hoppar i vattnet och börjar rädda någon. Den är den man tar med sig, det man vill ha med sig ut, som jag tycker är viktigast. Det känns som en trygghet. Ja, för man vet att man kan ha den i handen när man simmar ut. Det är lätt att ha den och blåsa upp personen så man får in personen snabbt och lätt och... Ja. En extra försäkring i princip. Jättebra. Jag tycker att Quicksilver är något av de bästa redskapen.